Uppgiftsnummer 22. Kevin har 5500 kronor med sig. Restkassan efter 12 dygn har han 1900 kronor kvar. Kevin räknar med att använda sina pengar i samma takt som hittills. Hur många dagar räcker då det som Kevin har kvar av restkassan? Ska vi titta med. Först är det 5500. Så hur mycket har han blivit av? Så drar vi med den som är kvar, 1900. Så har vi 006. 3600 då. Som han har blivit kvar. Nej, blivit av. Så har vi 3600. Dividerar vi det med 12 dygn. Så varje dygn, varför dividerar jag med 12? Jag vill veta hur mycket han har använt i varje dygn då. Så är det 300, nej, jo, 300 kronor per dygn. Så det vill säga, om jag ska använda den här nu, den som är kvar, 1900. Dividerat med 300 där då, så har jag 19 dividerat med 3 som är 18, 6 där då, och sen resten är 1. Så dygn som är kvar bara nu då. Ja, det räcker att skriva 6 dygn eller 6 och ett halvt eller 6,33 dygn. Dygn. Fel är det. Den här ska vara skrivs här, dygn. Så, samma sak som jag har skrivit där. Så.